Vad är din känsla för högskolan i Borås? Nej, men vilken flygande start. Jättespännande. Det här var ju ett medvetet val från regeringens sida. Vi skulle öppna två nya. En här i Borås, en i Malmö. Båda verkar ha mottagits väldigt positivt. Spännande med så nya lokaler. Liksom man kan göra allting, tänka ut en utbildning från början lite grann och göra den precis som man vill ha den. Men också, vad jag förstår, väldigt många distansstudenter. Det är något jag själv tror väldigt mycket på. För jag tror inte att hela den här utbyggnaden nu med 10 000 fler polisanställda kan vara bara unga människor som går nästan direkt från gymnasiet eller så till polisutbildningen. Det tror inte jag blir bra. Så jag tror väldigt mycket på distansutbildningen. Blanda lite mognad, lite livserfarenhet. Och min bild är att distansutbildningarna de är väldigt motiverade. Så det ser jag fram emot att få lyssna till lite idag också. Ja, när jag var här senast, det är nog lite drygt ett år sedan, då var det ju här fortfarande i uppstart så att säga. Där det var före det att man var, det var efter att vi hade fattat beslut, men före det att man hade satt igång så att säga. Så det som ska bli roligt att se nu här, det är ju hur man har kommit igång med utbildningen och hur det fungerar med så här en bit in. Och sen också få träffa lärare och studenter och höra hur de ser på utbildningen. Och det är roligt att se att den här utbildningen som jag som sagt var med och beslutade om när jag var inrikesminister, att den har blivit en sån framgång. Om du inte var politiker, skulle du kunna tänka dig att jobba som polis då? Ja, polis eller lärare kanske, för jag tycker det är två yrken som är väldigt spännande. Men jag gillar att förändra saker, jag gillar att lösa problem. Och ärligt talat, här har vi ett område där vi har stora problem med kriminalitet. Så att Morgan och jag är ju ansvarig för, som jag ser det, ett av de viktigaste områdena i regeringen. Se till att människor också tror att det går att vända utvecklingen. För vi gör fruktansvärt stora satsningar på rättsväsendet nu. Det finns ingen annan myndighet som växer från nästan 30 000 anställda till 40 000 anställda till 2024. Och att hela den här högskolan nu har startat en polisutbildning beror ju på att politiken har bestämt sig för att vi ska vända den här utvecklingen. Vad tänker du på när du tänker på Borås? Just nu tänker jag på polisutbildningen när jag tänker på Borås. Annars så tror jag att många tänker på tekoindustrin som är det som man har sammankopplat er stad med. Men för mig är det just nu i alla fall polisutbildningen.